Så vad ska vi göra nu, Pelle? Gå till Jasmin. Vem är Jasmin då? Min bästa vän. Din... We joking like this. Jasmin, I don't like you. Then I don't like you. And then the bookmaker came and said, aha. And then I say, aha, we just joking. That was so funny. Men du har inte sett Jasmin på länge nu bara. Nej. Hur länge då? Typ. Ja, länge. Du bor ju, var bor du nu då? In Markens house. In? Markens house. Ja, men var bor du, i vilket land bor du nu? I Sweden. Nej, Grönland bor du. No, Sweden. Ja, jo, men vi bor också på Grönland, right?